Lagereffekter är ett väldigt effektivt sätt att göra text och ibland även andra saker intressantare. Till exempel kan man lägga på stroke för att få den vita kanten runt om. Eller en drop shadow också användbart för att få lite mer djup i bilden. Ett problem som dock finns med effekter, eller layer effect som det också heter, är att när man de gäller på allting som finns i det lagret. Vilket betyder att om vi målar till någonting på ett lager eller ja, lägger till text till exempel. Om vi skulle ändra den här texten till någonting annat. Plastik bara till exempel. Så fylls alla lagereffekter hamnar på oavsett vad som finns i det lagret. Och det kan vara väldigt bra. Men det innebär också att om vi skulle vilja radera bara en del av det här, då måste vi först rastera hela lagret. Och då kan vi inte efterhand ändra texten om vi skulle vilja det. Ett sätt att komma runt det problemet är att skapa en mapp. Placera textobjektet i mappen och sedan istället för att skapa en mask på själva textobjektet så skapar du den på mappen. Och om man då vill radera en del av det, till exempel för att få hennes arm här att se ut att ligga ovanpå. Så det är bara att måla in masken. Och då ser jag att där masken slutar, eller ja, där vi målar i masken, så blir det ingen ny vit linje. Och ingen skugga från lagereffekterna. Utan det blir en skarp kant, precis som om vi hade rasterat lagret. Fast utan att förlora förmågan att efterhand kunna ändra det här. Det bästa är att om vi skulle vilja ändra den här texten till någonting helt annat. Prata bullar till exempel. Så ligger fortfarande masken kvar på exakt samma ställe. Så du behöver inte tänka på vad du ändrar för någonting. Och vi kan till och med flytta runt den här texten och skulle vi göra det. Ja just det, jag vill markera den först. Nej, det går inte. Sådär. Nu ska vi ha autoslip på den här. Nu går det. Kolla att man inte har autoslip på så väljer man oavsett vilket lag du klickar på. Kan vara bra att veta för att du skulle råka glömma bort dem. Så, alltså. Lägga mask ovanpå en mapp och stoppa textobjektet där i så förstörs inte lagereffekterna. Kan vara bra att känna till.